Ja, mycket varmt välkommen till dagens IFK-TV. Daniel Ana Normén, 45 år, assisterande tränare och lagledare. Varmt välkommen. Tack så mycket. En veteran inom grönvitt trots din ringa ålder. Hur länge sedan när du kom till Åland? Oj, flyttade hit 2003 faktiskt, på vintern. Mörkt, hyrde hus i Sund, ännu mörkare. Så att, det har gått 17 år nu, över 17 år. Så att det har varit nu längre än man tänkte från början kanske, men det är bra kvitto för ön. Tydliga minnen därifrån verkar det. Ja, absolut. Vi hade faktiskt som ett önskemål när vi flyttade hit att vi skulle hyra ett hus istället för en lägenhet i stan. Vi ville gärna testa på när vi kom från Bromma, Vällingby där och bott i lägenhet massa. Så då önskade vi ett hus där, passade bra med hundar och sådär. Så att det... Nej, det var kanon. Det var bra. Men du säger längre än du tänkte. Hur länge tänkte du då från början? Ja, jag skrev på ett tvåårsavtal och snackade väl hemma innan vi drog sådär. Liksom att ja, men vi testar kul grejer, lite äventyr sådär. Så att, men planerade inte längre än 2 år då. Men sen så gick det ju bra. Vi steg ju till ettan och vi steg till ligan. Och jag menar, då vill man ju fortsätta vara med på det tåget. Så att... Sen har det rullat på bara. Vi återkommer till det, men vi kan väl börja där i Bålsta IF. Det var ju där du började din karriär. Vad har du för minnen från den tiden? Oj, ja, jag är ju uppväxt i Bålsta. Vi flyttade väl dit när jag var 5 år kanske, någonting sånt. Bodde på lite andra ställen före det. Så började vi spela fotboll som man gjorde då när man var 7. Det var lite senare då. Nu börjar man ju när man är 2 känns det som nästan. Men hade ju... Andra tränare från början kommer jag ihåg. Sen vet jag att farsan min kom med tidigt skede då. Sen hade han som tränare ända tills jag blev 15-16 och började med seniorfotboll egentligen. Sen då var du via HB och Enköping och sen kom du till Mariehamn och IFK från Bromma pojkarna. Hur hamnade du här? Ja, det var, jag höll på att förhandla om ett nytt kontrakt med BP. Och jag menar det... Så ja, det var väl hyfsat så nära. Vi diskuterade lite, som kanske många spelare så vill man ha lite mer. Ekonomin kommer emot. Men så hörde IFK Mariehamn av sig. Om jag förstår på den väg så var det en som jag hade som var med i ledarstaben i Enköping för länge sedan. Då, så, som har spelat en del med IFKs Old Boys här. Då. Så då, jag tror att det var den vägen att han tipsade om det. Då. Och därifrån blev det. Så åkte vi hit och träffade och pratade. Allt verkar bra. Liksom en ny utmaning sådär. Jag hade kört 4 säsonger tror jag i BP och vi hade åkt ur och sådär liksom, så att det var lite nytt helt enkelt. Och då när du kom hit så blev det raka spåret från division 2 till Veikkaus liga på 2 säsonger. Oväntat och glädjande eller? Ja, det måste jag säga. Det hade jag kanske inte räknat med att flytta hit. Det är klart man kände lite, jag kom från Superettan, hade inte, det var division 1 norra då och så gick man till finska 2:an. Det är klart jag visste att jag sportsligt bytte ner mig där. Liksom. Det var ju mer utmaningen här och axla lite en roll som lite liksom äldre i lag och så här, även om jag då var yngre än 30 när jag flyttade hit. Men nej, klart, man hoppades på sådär gjorde man. Men att stiga till 1:an var väl alltid en tanke. Det var, hade klubben uttalat när jag kom hit också. Jag visste ju en del spelare som var här. Janne och jag kände till Skölle från tidigare när han spelade i Sirius och så hade jag spelat mot honom i Sverige i division 1. Så jag visste att de hade ett ganska bra lag då. Och de skulle in med fler spelare förutom mig då. Brunnar Karlsson kom ju där i samma veva och sånt. Så 1:an trodde man väl en del på det, men inte tänkte man på ligan på 2 år. 2008 då avslutade du din här aktiva spelarkarriär. Var det solklart att du skulle börja på en tränarbana efter den karriären? Nej, det ska jag inte säga. Inte direkt sådär, utan när jag slutade så tog jag några års paus egentligen. Eller jag, inte helt. Jag alltid, men man gillar ju sporten bevisligen då. Man har ju hållit på med det här länge nu sedan jag var 7 då. Så det är klart att det fanns alltid där då. Men det var inte liksom bestämt och utstakat en färdig plan sådär. Men det var väl egentligen 2009 var det väl som jag och Lundis hade herrarna och öspelen här hemma på hemmaplan då. Det var väl det jag gjorde då och sen så annars hade jag väl ett par års paus innan jag tog över IFKs damer sen då. 2012 tror jag, någonting sånt. Så att... Hur har din roll som assisterande tränare och just lagledare utvecklas genom åren tycker du? Ja, det är väl klart att man har utvecklats hela tiden själv. Man har ju, dels har man ju utbildat sig och tagit min UEFA A-licens vid sidan av. Och
Det är den där pro kvar nu bara. Så det är klart man lär sig den vägen och sen via tränare man har haft. Jag menar, jag jobbar med Lundes några år, nu kommer ny tränare med Lukas. Så det är klart man lär sig hela tiden. Så med allt annat så blir man ju bättre och bättre på det man gör ju mer man övar. Så det är klart man har. Men samtidigt så, det var ju redan ganska liksom proffsigt och välskött här när jag kom in 2016. Ju. Annars hade vi knappast kunnat ta guldet om det hade varit liksom sandlåda här. Så att det var, så att jag tror att största skillnaden för mig när jag kom in var nog redan då. Man märkte skillnaden 2016 från när jag spelade 2008. Det har hänt mycket på de åren liksom rent organisationsmässigt och professionalism och sånt. Jag menar inte att vi inte var proffsiga och skötte oss, vi som spelar, men allting runt omkring har ju blivit mycket mer liksom ordnat. Men vad är då skillnaden nu? Lukas jobbar du med nu, Lundis jobbar du med förut, om du bara får sådär huvuddragen, vad är skillnaden? Ja, de har ju såklart en liten olika, alla har ju sin egen ledarstil, en liten egen filosofi. Lundis kände jag sedan tidigare, Lukas har en ny bekantskap, men det funkar jättebra. Jag tycker vi trivs ihop i ledarstaben, inga konstigheter alls. Den stora skillnaden egentligen, om man ska ta någon grej, det är ju att vår spelstil nu skiljer sig mot tidigare. Lukas är ju väldigt riktad framåt i det vi gör. Alltså vi går ju pressar aktivare högre så fort vi kan. Vi går snabbare framåt med boll. Medan vi tidigare år lite mer har legat lite mer kontrollerat. Då. Det var förra året vi faktiskt lite gick mot det här och pressade lite aktivare högre upp när vi spelade med tre forwards. Tidigare år där och även när vi tog gulden, då låg vi ju riktigt lågt och kontrade och var kompakta. Vilket passade det lag vi hade då med rutinerade, duktiga mittbackar som kanske inte hade snabbheten som sitt kännemärke. Liksom. Och då passade det bättre. Så det är väl den stora skillnaden tycker jag, lite i spelstilen. Hur ser arbetsfördelningen ut då mellan dig, Lukas och Nils i tränarteamet? Ja, vi planerar ju. Liksom det är Lukas som bestämmer, så är det ju. Men han tar med oss väldigt mycket i all planering och sådär. Och vi bollar mycket och kör. Och när vi kör träningarna så delar vi upp en moment hela tiden. Så att det nästan rullar, jag ska inte säga varannan hela tiden, men ganska ofta rullar det som lite varannan övning och mellan spel och sånt, så killarna får höra nya röster. Men allt är ju synkat och planerat innan, så att vem som helst av oss skulle kunna ta vilken övning som helst egentligen, ska jag säga. I en anblick när man ser er så ser det ut som att ni tränar mer sällan än förut. Ligger det någonting i det? Vi hade nog ett pass mer tidigare om du räknar just antal träningar. Då. Men mängden vi tränar är nog i princip samma. Vi har längre pass nu. Vi kör en self-assessment och preaktiveringsdel som killarna sköter själva. Så att när vi väl börjar träningen så kan vi egentligen börja med vissa spelmoment och sånt som vi gör i vissa dagar. Tidigare när vi körde så började vi egentligen, de rörde sig lite grann innan, det var inte lika liksom uppstyrt så att då började vi ofta med en uppvärmningsdel och en passningsdel som mer som uppvärmning. Då. Nu går vi på det lite mer direkt då, så att den aktiva fotbollsdelen i varje träning blir längre. Och det som var tidigare hade vi ett isolerat styrkepass som vi har tagit bort nu då. Nu kör vi styrka efter alla träningar förutom dagen före match. Då. Du har varit med några år nu som sagt, hur tycker du årets trupp ser ut? Väldigt intressant skulle jag säga. Vi har den är yngre, med mindre erfaren givetvis då, men det finns oerhört potential i den. När vi är bra så är vi riktigt bra. Sen har vi haft dippar i det när vi tittar liksom under kuppen och sånt. Och självklart har det bidragit lite att vi inte fått med de resultat vi ville ha. Då, men, så det kommer handla mycket om det tror jag, att hitta en jämnhet sådär. För att får vi det jämnt och bra, att lägsta nivån blir tillräckligt hög, då kommer topparna göra att det kan bli riktigt bra. Vi har, och man hoppas såklart att några av de yngre spelarna, som vi har ett antal nu, liksom födda 99, 00 och 01 och sådär, så att blommar några av dem ut och får sina genombrott då, så kan det bli riktigt bra. En lång försäsong, inte så hemskt mycket matcher att få in det här matchtempot, men hur redo är truppen för att gå in i VK-liga? Är ni där? Det känns redo tycker jag. Jag menar, det är extrem konstig situation med allt som har varit. Tittar man just på den här corona, covid-19-grejen så försäsongen är ju, ja, jag hoppas vi inte behöver uppleva en sån här försäsong igen. Alltså det är extremt lång har det blivit. Om vi tänker bara från januari. Så att
Det är ju annorlunda, det är det ju. Men du är inne på rätt sak där. Det är ju matcherna då. Vi började här med lite intern match här i lördags då. 230 minuter. Det var bra att komma igång då. Och sen har vi ett par matcher inbokade nu. Så vi ska nog få upp det där matchtempot också då. Men det är ju... Alla är ganska samma situation då. Så att det är möjligt att när ligan börjar att många lag är 95% redo då. Men jag tror att det kommer vara ganska jämnt överlag liksom på det sättet. Nytt underlag här på Wikle Holding Arena, en konstgräs, en större plan också här på Wikle Holding Arena. Passar det här årets grönvitt? Ja, men det tror jag. Jag tror det passar oss bra. Jag tror faktiskt om man jämför tittare, det passar bra på förra års trupp också. Men backar man 2 år så tror jag inte vi skulle väl ha haft den här större planen hemma. Om man liksom tänker just på lagsammansättningar, spelstilar, kontra ytor och sånt. Men i år passar det nog bra. Mm. Sist har du en hälsning till de här grönvita supportrarna som nu sitter och bara väntar på att matchen ska börja igång. Ja, det är väl i sånt fall att jag hoppas alla är lika sugna som vi är. Och oberoende antal, 500 här till en början, så gör det ni kan. Liksom. Grejen är att vi gör det tillsammans. Det är bara så. Jag tycker synd om de som ska spela för helt tomma läktare i Premier League och sånt. Det är ju... The more the merrier, så är det ju bara. Det är publiken som gör stämningen, det är det som gör ett riktigt skoj. Och killarna spelar ju för publiken mer än sin lön, skulle jag säga. Så att det är en oerhört viktig del. Så kom. Tack för de orden. Tack Daniel Normén för pratstunden. Tack själv.